Hej, HP heter jag. Jobbar Ytterby IS som föreningsutvecklare och inne på mitt år 2. Detta året har vår arbetsgrupp som vi startade upp året jobbat väldigt mycket med att få in allting i vår verksamhet. Och det har blivit att från vår värdegrund och vision och verksamhetsområde har vi då byggt upp en helt ny ungdomssektion med spelformsansvariga i de olika spelformerna. Och det är någonting som vi jobbat jättemycket med. Och från det här då så har även vår hela ungdomssektion blivit större, vilket vi har tittat på att försöka få igång ett ungdomsråd och växa. Men det är lite svårare när man kommer upp i runt junioråldern, och det är nästa steg som vi ska försöka ta tag i och jobba hur vi ska behålla våra juniorer. Och där har även det projektet jobbat med en hel del. Det är lite trögt, men vi är på gång, och där har vi fått med oss föreningsdomare. Och vi ska se om vi kan försöka få med lite fler ungdomar och även flera medlemmar i föreningen bli engagerade. Så det är så det vi har gjort mestadels. Tyvärr hinner jag inte med mer nu, så tack och hej för oss!